gode Gud. Låt det hända någonting. God Gud som haver, jag leds ihjäl. Amen! Gode Gud. Bodde alla somrar, växte jag upp i Nykarleby skärgård och jag har alltid sett mina egna berättelser i de här berättelserna och känner igen mig väldigt mycket i den, så den känns väldigt nära. Farmor! Pappa bränd in sig i lådstugan, men han gjorde det för att skydda sin familj. Ja, men då är det nog bäst att vi söker skydd så att han inte har gjort det förgäves. Jag hade en nära vän som dog och då läste jag den på nytt, på ett helt nytt sätt. Och plötsligt hade den blivit mycket sorgligare för mig, men samtidigt väldigt tröstefull också. Och jag tycker att den har någonting så överlag, så liksom känner jag väldigt igen mig i liksom Toves blandning mellan djupt allvar och humor. Vad är det? Vilket då? Ute på klipphällen där. Ser ut som någon urvriden plastpåse eller? Kanske det är en fågel? Kanske det är någon gammal kråka? Nej, jag tror inte det. Pip Salonka som har dramatiserat den har gjort en väldigt fin, finstämd utvecklingsresa mellan farmor och Sofia. Som det känns som att när den här pjäsen börjar så känns det som att de har kanske inte umgåtts ensamma på det här sättet tidigare. Så det känns som att det är en resa tillsammans där de lär känna varandra och hjälpa varandra och stödja varandra i sina sorger och problem. Då dog den! Kanske av olycklig kärlek. Den sjöng och gabblade hela natten för sin gaggelhöna. Och så kom en annan och tog henne och då stack den huvudet under vattnet och flöt bort. Bengtsson! Alla kan ni drunkna, berätta ordentligt! Nå, kanske den bara sov uppe i en stund. Jag vill alltid göra en föreställning som ska vara intressant att se fastän man inte förstår språket. Det är klart att vissa pointer går förlorade om man inte förstår språket, men samtidigt så kan man se textning i sin app på telefonen, så att jag tänker absolut att det här är en pjäs som inte man ska vara beroende av språket när man kommer att se. Jag brukar alltid säga hånskratta åt de som säger att de samlar på mumimuggar, för jag tycker att ingen är en riktig samlare om man inte har samlat från de första muggarna. Och jag tycker egentligen bara att de allra första muggarna är de som är riktigt fina, de som var med enfärgade och svartvita. Och min mamma började handla dem åt mig när de kom ut, skulle jag kanske ha varit 12 år, och sen så har hon, jag har sagt att hon ska sluta. Men hon slutar aldrig, och alltid till premiärer och till julklapp och till födelsedagspresent så kommer de som har kommit ut nya. Så att jag får stå ut med att det bara växer. Jag vet inte hur stora glöggfester man ska ha för att kunna använda dem. Men de har liksom varit min väg in på till faktiskt att lära känna Tove Jansson. Och de är... Om någon skulle fråga mig vad jag först skulle ta ut ur min lägenhet, om det skulle börja brinna, så skulle det vara dem, för de har blivit liksom de gamla mumimuggarna skulle jag ta ut.